Idag befinner vi oss på Hästängens förskola därför att vi delar ut årets miljöpris. Det är jätteroligt. Det är barnens priset. De jobbade jättemycket med alla miljöerna och tagit hand om naturen och allt. Ett miljöpris delas ut varje år här i Täby kommun och det kan delas ut antingen till en privatperson, ett företag eller en förening. Och det gör man för att uppmärksamma när man gjort något extra speciellt för miljön här i Täby kommun. Det är ett väldigt brett arbete. Vi försöker jobba inom alla olika nivåer. Alltså både hur vi tar hand om miljön men också vad miljön kan ge till oss. De tar med sig det från förskolan, hjälper till i hemmet, påpekar på föräldrarna om de råkar slänga fel saker i soptunnan så att det sprider sig, det blir en rippeleffekt. Ett jättegrattis till Hästängens förskola, till miljöpriset för 2021 och till alla entusiastiska barn.